Hej svejsan, nu går jag och mamma och pappa till att träffa någon kompisar och då ska vi gå ner till byn. Och det är så fruktansvärt varmt. Vi har varit och badat och gått hem och duschat. Då har jag satt på mig kläder, så jag bara mina blå shorts. Inte så speciellt. Vad tänkte jag på? Ja, och så snart ska vi åka till, oftast brukar vi gå, men nu ska vi åka till våra kompisar och äta lunch. För att vi ska åka iväg sen direkt efter lunchen då. Nu har vi ätit lunch och vi är på väg mot en liten by. Förlåt att det låter så mycket, men vi är på avsnitt för det blir så fruktansvärt varm i bilen annars. Och jag har solkläder och så lite så det är nog bra då. Vi är här på en fördrink. Ja, snart ska vi äta mat. Hallå vloggen. Kom Olli. Nej. Kom. Nej, hon vågar inte vara med. Kom. Nej, ingen vågar vara med. Jag tänkte visa utsikten här. Och här har vi han och henne. Och här har ni huvudpersonen. Nej, hon försvann. Kolla, vi är perfekt. Så ja. Då tror vi fick det här bordet, känns det. Ja, det känns så, ja. Ja, då drar jag igång det här då istället. Nu är det käk på gång. Alla är redo. Ja. Bra. Jag vill ha mat. Hallå vloggen. Det var kungen här igen. Nu är vi här uppe i ett regnigt Kroatien. Det är inte så fint väder just nu. Vi väntar på vår underbara mat. Här har vi Love. Tjena. Mannen, myten, legenden. Vår lilla tös. Enjoy the food. Thank you.